Hej lilla Lilly. Är du redo att leka bus eller godis med dina vänner? Men var är din spann? Du behöver en spann eller en väska att lägga godiset i. Wow Lilly, det är verkligen en stor spann. Orkar du bära den? Är du säker? Den ser för tung ut. Åh nej, din skylt gick sönder. Det ser ut att göra riktigt ont, lilla Lilly. Så det gör ont, men du är mer bekymrad över att du missar bus eller godis. Jösses, det vore faktiskt hemskt. Vet du, jag slår vad om att Tom kan fixa till dig i ett nafs så att du kan följa med och få godis. Ska jag hitta Tom åt dig? Ni två ser verkligen redo ut för Halloween. Lille Tom, ska du leka bus eller godis med dina vänner? Tom, stannar du hemma för att ge godis till barnen? Tyvärr har vi ett problem. Lilla Lilly har brutit sin skylt. Kan ni hjälpa henne att laga skylten så att hon kan vara med på bus eller godis? Det är en bra idé, Lille Tom. Häng med på bus eller godis. Tom tar hand om det här. Okej, nu ska vi bärga lilla Lilly. Det bästa är att vi skyndar oss, Tom. Det börjar bli sent. Lilla Lilly kommer att missa bus eller godis. Vad tror du, Tom? Kan du laga hennes skylt? Kanon! Skylten är bucklig så du behöver rätta ut den först. Snyggt gjort, Tom. Men hur ska du kunna sätta tillbaka skylten? Ska du svetsa dit den? Bra idé. Det kommer att göra den ännu starkare än innan. Håll dig riktigt stilla, lilla Lilly. Svetslågan är jättevarm. Sådär, som ny. Men lilla Lilly, jag tror inte att du ska använda den där gigantiska spannen. Har du en annan spann? Tom, har du någon spann som lilla Lilly kan låna? Åh, kan du hitta något bättre än en tråkig gammal spann? Hur då? Wow, en pumpalykta som spann. Vad läskigt. Vad tycker du, lilla Lilly? Vad kan det där vara? Det är lille Tom. Du kom tillbaka och du tog med dig dina vänner. Väntade ni på att lilla Lilly skulle bli klar så att ni kunde leka bus eller godis tillsammans? Det var väldigt snällt, lille Tom. Jag är glad att lilla Lilly kunde vara med på det roliga. Okej, dags att åka, lilla Lilly. Var inte så girig nästa gång. Ingen behöver en så stor spann. Okej, allihopa. Kom och hämta ert godis. Hej då, småbilarna. Ha en underbar kväll.
Och skaffa er inte magont. Bärgningsbilen Tom. Hej på dig Peter. Vilken härlig dag för en åktur, inte sant? Och jösses Peter, det kommer rök från dig. Ingen panik, jag ska skaffa hjälp. Hej lille Tom. Tror du att du kan boxera Peter här till din pappas verkstad? Jag är inte säker på att det här kommer att funka. Vad sägs om att vi hämtar din pappa och så kan du hjälpa till med reparationerna sedan? Tom? Postbilen Peter behöver lagas. Kan du boxera honom till din verkstad? Perfekt, då kör vi. Kom igen Tom, han är lite längre fram. Hej Peter, Tom är här för att hjälpa dig. Han ska boxera tillbaka dig till sin verkstad och så kommer du att vara lagad på nolltid. Så, vad är det som har hänt Tom? Jösses! Det där är ett ganska smutsigt luftfilter, eller hur? Oj! Är det där ett cylinderlock? Jag antar att Peter behöver ett nytt. Vad gör vi först? Ah, jag förstår. Luftfiltret. Bra tänkt. Haha, snyggt skott. Vad gör vi härnäst? Nej, det där kan inte vara rätt. Så där ja. Dags att byta ut cylinderlocket. Det är okej. Det var ett bra försök, lille Tom. Så där ja. Bra gjort. Var det allt, Tom? Wow, du jobbar snabbt. Peter, du är klar för att åka. Hur känner du dig?
Ja, det var verkligen snällt av dig, lille Tom. Ska du avsluta din rundresa, Peter? Härligt. Ha det så kul. Hej då, lille Tom. Hej då, Tom. Hej då, mina vänner. Vi ses nästa gång. Bärgningsbilen Tom. God kväll, Hector. Vad gör du uppe så sent? Patrullerar du i Bilköping för att se till att alla bilar är i säkerhet? Bra gjort. Fortsätt gärna med det. Åh nej! Akta byggnaden, Hector. Där är en helikopter till! Akta dig! Oroa dig inte, Hector. Jag kallar på bärgningsbilen Tom på en gång. Hector, det här är helikoptern Hella. Hon har precis kommit till Bilköping. Tom, helikoptern Hector har varit med om en olycka. Kan du komma snabbt? Behöver du ett släp för att dra Hector tillbaka till verkstaden? Bra idé. Skynda dig, Tom. Här är Tom, hörni. Han ska ta med dig till verkstaden och fixa det där trasiga lyset på nolltid. Hella, kan du hjälpa Tom att få upp Hector på vagnen? Vänta! Hella, har du lust att ta en flygtur med Hector senare? Det verkar som att ett av Hectors rotorblad är trasigt. Vad ska vi göra först? Ta bort det? Okej. Ska vi använda skiftnyckeln? Vilket verktyg ska vi använda nu då? En tång? Jättebra idé. Nu håller vi i den ordentligt med tången. Och så använder vi hammaren för att knacka ut den till sin rätta form. Perfekt. Känns det bättre, Hector? Vad ska vi kika på hennes, Tom? Du har rätt. Hector behöver ett nytt lyse. Vilket ska vi välja? Den här? Den här då? Okej, Tom. Vi provar den. Ska vi se om den funkar?
Kanon! Känner du dig bättre nu, Hector? Vad bra! Tack så mycket, Tom! Hej då, Hector! Hej då, Tom! Vi ses snart! Bärgningsbilen Tom. Hej Tom, vad gör du idag? Hjälper du småbilarna med biltvätten? Den här vägen, lille Frank. Du är först. Kom, lilla Pickel. Du står näst på tur. Hej, Billy. Det här ser jättetungt ut. Akta dig! Kan du inte stanna? Du är på väg mot järnvägen. Sakta ner! Åh nej! Där är tåget Troy! Troy! Bromsa! Är du okej, Billy? Jag kallar på bärgningsbilen Tom på en gång. Tom! Vi har ett nödläge! Bulldozen Billy behöver din hjälp! Kan du komma direkt? Hej då, småbilarna! Vi ses snart. Gaska upp dig, Billy. Här är han. Vi bärger tillbaka Billy till verkstaden på en gång. Snyggt jobbat, Tom. Vad är det som är fel, Tom? Varför kunde inte Billy stanna? Vill du kolla hans bromsar? Bra idé! Kan du se vad problemet är, Tom? Inte. Är det för mörkt? Ska vi använda ficklampan? Kan du se vad problemet är nu, Tom? Vad är det? Har det fastnat en sten i Billys bromsar? Hur fixar vi det? Håll dig stilla, Billy. Så där ja. Det där är jättebra. Är det något mer som Tom kan fixa? Din skyffel. Vi måste byta ut de där kolvarna, Tom. Thank you.
Perfekt! Hur känns det, Billy? Det ser ut som att du är redo för att åka tillbaka till jobbet. Hej då, Billy! Vi ses nästa gång. Hej då, Tom! Ha en riktigt bra dag!